Igår kom ett nytt beslut i Arbetsdomstolen. Vad innebär den? Ja, det är så att vi hade ett ärende uppe i Kvarnsveden och deras året runt avtal. Och vi hade lagt det från förbundets sida ett tolkningsföreträde som innebar helt enkelt att man inte skulle behöva jobba mer än 1460 timmar per år. Nu har Arbetsdomstolen ingivit ett interministiskt beslut som det heter och nu häver de helt enkelt vårt tolkningsföreträde då, som innebär att vår uppfattning om man ska tolka avtal på det sättet inte är giltigt längre. Och det låter som att man gör något utan förhandling eller? Ja, det gör man. Det är så här, det här är en fråga där man från Stora Enso och Kvarnsveden då har plockat bort i princip ett skiftlag. Från 6 skiftlag ner till 5 skiftlag och så har man sagt att man inte vill köra året runt i fabriken utan man vill köra stå sina storhelger. Och då innebär det helt enkelt att då går det inte åt lika mycket arbetstid naturligtvis då. Och där i ligger tvisten så att säga att man har från lokalt håll då förhandlat och även centralt så har vi förhandlat i den här frågan. Och vi vill helt enkelt ha en kompensation för den högre arbetstiden som man ska göra då för samma månadslön. Mm. Vad är det som är den principiella problematiken som kan gälla andra fackförbund? Ja, nu ser inte vi att det här, vi har inte ändrat vår uppfattning för att Arbetsdomstolen kommer det interimistiska beslutet. Utan de har ju bara provat så att säga, om vi har rätt att lägga tolkningsföreträde eller inte. Själva huvudfrågan är ju inte löst att säga, utan den kommer ju att avgöras sedan i en huvudförhandling då i Arbetsdomstolen då. Mm. Och den handlar helt enkelt alltså om man kan gå in och förhandla eller utan att förhandla då ensidigt säga att man inför ett annat skiftschema helt enkelt. Mm. Men den frågan är inte provad i det här beslutet som Arbetsdomstolen tog igår. Känner du orolig för att det ska bli så? Nej, inte direkt orolig. Men det är klart att det är aldrig roligt att inte få rätt så att säga så. Det förstår vi ju. Men att vi är inte oroliga för den sakens skull. Utan är det så att man finner det i Arbetsdomstolen då att de skulle kunna förhandla utan att... Eller inte förhandla och bara införa vissa saker. Ja, då är vi ju ute på en helt annan modell än den svenska modellen. Det kan jag ju... gladligen se så att säga, framåt och då blir det säkerligen problem. Mm.